där jag ser om man kan kombinera musik och visuell konst på det här sättet som vi ska göra nu. Jag började skriva musik i somras. Vi har en del som jag har under min femåriga amatörkarriär. Malte först och vet och Adam först vet. Thank you.
Thank you.
Thank you.